Jag ska läsa två tredjedelar av en vers ur Galaterbrevet. Det kan tyckas som en konstig kapning, och jag gör den ändå. Så här står det i Galaterbrevet 4 och 20. Om jag bara var hos er nu, så att jag kunde slå an den rätta tonen. Jag läser den igen. Om jag bara vore hos er nu, så att jag kunde slå an den rätta tonen, skriver Paulus. För några år sedan så reste jag några kvällar runt i Sverige med Sven Lidman junior. Alltså sonen till den legendariske predikanten Sven Lidman. Den där kvällarna så pratade vi om hans far. Vi pratade om det fenomen att folk i Storstockholm när han predikade vallfärdade till Rörstrandsgatan och Philadelphia för att höra den egensinnige och konstfärdige förkunnare. Och han berättade då för mig att vara barn till Sven Lidman innebar att hela familjen skulle sitta på första bänkraden där framme, välklädda och fina, och lyssna på sin pappa. Ofta var de ganska stolta, men det fanns en liten detalj som den här sonen berättade att han störde sig så fruktansvärt på. Och det var att varje gång Sven Lidman skulle börja predika, så ur sin ficka så drog han upp sin klocka, sin rova. På den fanns en lång guldkedja. Han la rovan med tydligt ljud på predikstolen. Och sen tog han klockkedjan och fruktansvärt långsamt så lät han klockkedjan falla ner och lägga sig runt klockan. Varv efter varv, och sonen sa det tog en smärre evighet innan den här långa klockkedjan äntligen var slut. När sonen var i vuxen ålder så fick han ett tillfälle att prata med sin far lite enskilt, och då sa han: pappa, det är en sak, eller han far sa han faktiskt, det är en sak jag måste få fråga dig om. Och så tog han upp det här med klockkedjan och så sa han: kan inte du berätta för mig varför du gjorde detta? Vi upplevde det väldigt generande. Då tänkte Sven Lidman en stund och så sa han: det ska jag säga dig min son. Han var rätt högtidlig. Att under tiden jag lät klockkedjan falla ner runt rovan, då tog jag in min publik, sa han. Och det hände mer än en gång att jag bytte tema på min predikan under den tiden. Jag har aldrig kunnat släppa den här berättelsen. Det är säkert 15 år sedan vi var ute och for, han och jag. Det är en så mångfacetterad liksom bild av vad lyssnande skulle kunna vara. Lyssnandet efter vad som låg på Guds hjärta. Lyssnandet efter vad som fanns i det här rummet bland de som var där. Men jag tror också i väldigt hög grad att det är en beskrivning av lyssnandet till det egna hjärtat. Det där tog sin tid. Det tog rejält med tid som ett instrument som skulle stämmas, ett instrument som skulle kalibreras. Och så kom jag att tänka på den där historien när jag läste om Paulus vånda över folket i Galatien. Ja, om jag bara var hos er nu, så att jag kunde hitta den rätta tonen. Paulus var inte bara driven. Paulus var också luttrad. Han vet att man kan ha rätt i sak men ändå inte bli den andra till hjälp. Han vet att inget samtal kommer till stånd utan närhet och lyhördhet, och därför denna vånda. Märk att han ju säger att den här tonen som kommunicerar, som bär, ingenting man har inom sig själv enbart. Man måste också stämmas efter det sammanhang som man nu är en del av. Om jag ändå kunde vara hos er, så att jag kunde slå an den rätta tonen. Som att man alltid är
utlämnad till de andras mottaglighet, viljan att höra, för förutsättningen för att kunna nå fram är därför att man lyssnar väldigt, väldigt väl. Jag skulle en liten stund vilja försöka säga någonting om detta utifrån hur vi kan lyssna till vår stad. Och då är det den där bemärkelsen att ta in behov, människors behov. Flera av predikningarna under den här serien har ju tangerat det där utifrån att älska Göteborg, att be för stan och idag hur kan vi lyssna till Göteborg. Låt mig understryka att detta bredare lyssnande, som jag ser det, alltid är en lyckad kombination av att lyssna efter vad som ligger på Guds hjärta, att lyssna till de människor man faktiskt möter och sist men inte minst att också våga lyssna till det där som rör sig i ens eget hjärta. För vi i rubriken "Hur kan vi lyssna till Göteborg?" Vi betonar ju att Göteborg är inte vår spelplan som församling. Vi är en del av den här stan. Det är vi tillsammans med andra som är Göteborg. Jag tänkte göra detta utifrån evangeliernas skildring av Jesu frågor. Och när jag har arbetat med detta så har det slagit mig att vi väldigt ofta säger om rätta att Jesus är svaret. Men det är också sant att säga att Jesus var en fruktansvärt frågvis människa. Och det är intressant att se hur han använder sina frågor faktiskt för att lyssna. Det är inte nyfikenhet som driver honom. Han vill verkligen lyssna. Han vill få människor att kliva fram. Han vill få dem att berätta, säga som det är, för att sedan befria dem, bota dem, utmana dem eller ibland, som i den här texten, slå följe en bit längs vägen. Men det slutar inte där. De som följde Jesus, de fick allt finna sig i att Jesus fortsatte att ställa avgörande frågor rakt in i deras liv. Det är hans sätt att lyssna. Han gör det ofta genom att ställa rätt frågor. Det finns en kort minnesanteckning i Bibeln från upptakten till Jesu tonårstid om just detta. Kvarglömd i templet deltar Jesus i de religiösa ledarnas diskussioner genom att, som det står, lyssna och ställa frågor. De gamla och kloka häpnar över Jesu förstånd. Det är genom att lyssna och ställa frågor, precis som Jesus gör, som man kan få tillträde till en annan människas värld. Fråga och lyssna är en oslagbar kombination och ibland så sammanfaller de båda. Nu vet ni lika väl som jag att alla människor inte berättar av sig själva. Men jag vågar påstå att de allra flesta människor blir väldigt glada om man ställer personliga frågor till dem. De allra flesta blir det. Ibland när Lotta och jag åker hem från någon bjudning med några människor som man inte har träffat förut. Och ni vet ungefär hur det låter när man sitter i bilen sen och har stängt dörren och har sagt tack och hej och allt detta. Och så sitter vi och rullar hemåt och så efter en stund så säger någon av oss: "Ja, nå, vad tyckte du?" "Ja," säger man, "det var ju jättetrevliga människor verkligen, men vi kanske inte behöver äta ihop varje helg eller umgås riktigt varje vecka." Och ibland så hinner man ju nästan inte in genom dörren på bilen för någon säger så här: "Ja, vilka underbara människor, när kan vi träffa dem igen?" Och så undrar jag, vad är det som avgör detta? Jag tror mer och mer att det handlar om riktningen på deras intresse.
Alltså människor må vara hur intelligenta, hur beresta, hur frikostiga som helst. Men om de inte ställer en enda personlig fråga under en hel kväll, så är det någonting i en som fullständigt slocknar. Och det här tror jag inte handlar om, inte för ett ögonblick faktiskt, om någon slags överdrivet intresse att själv få breda ut sig eller få uppmärksamhet. Det här är så djupt, djupt mänskligt. Vi är skapade så att vi behöver få bli lyssnade till som människor. Och det är därför de där samtalen där frågor och svar och lyssnande avlöser varann blir så viktiga. För omvänt, ibland kan faktiskt en bra fråga vända en hel dag eller en hel kväll. Det går från allmänt småtrevligt, småputtrigt till att någon vågar ställa en avgörande fråga, och plötsligt märker man en hel kväll kan ta en ny riktning. Och jag hävdar, Jesus var en mästare på att ställa just den sortens frågor. Det här blir så tydligt i Jesu möten. Jesus ställde öppnande, utmanande och ibland väldigt oväntade frågor. Han var fruktansvärt frågvis, han var lite fräck ibland, han gick rakt på sak, han provocerade ofta, men märk att han aldrig ställde ut människor till beskådan, att han aldrig generade människor. Och då är, ska man säga, makten ibland undantagen. Han frågade för att han ville locka fram människor till en ny plats, en ny position. Några väldigt rappa exempel. Till tvekande efterföljare bland lärjungarna när motståndet hårdnar, så vänder sig Jesus om och ställer den jobbiga frågan: inte vill väl ni också gå er väg? Åtskilliga gånger i evangelierna säger han: varför är ni rädda? Om en kvinna som enligt de andra i rummet slösar med dyrbar olja, säger Jesus inte mycket, men han frågar: varför gör ni henne ledsen? Fruktansvärt bra fråga. Till en sjunkande Petrus: varför tvivlar du? Till henne som de andra kallar äktenskapsbryterska och ser ner på, så pyser de när Jesus kommer, och Jesus säger: vart tog de vägen? Var det ingen som dömde dig? Inför utmaningen att fixa lunch till 5-6 tusen människor i ödemarken ställer Jesus den underbara frågan: hur mycket bröd har ni? Efter uppståndelsen ställer han tre frågor. Först till Maria: varför gråter du, kvinna? Sen till lärjungarna: mina barn, har ni ingen fisk? Sist men inte minst till Petrus i ett av Bibelns ömmaste samtal. Säger han: Petrus, älskar du mig? Han är en mästare på att ställa frågor. Och det är påfallande hur tydligt det är att Jesus använder frågan som ett sätt att lyssna. Det är högt och lågt verkligen i frågorna. Det är fisk och bröd. Det är rädsla och det är sjukdom. Men han är alltid på väg någonstans. Att lyfta, att leda och att rädda människor. Och nu ska jag stanna några ögonblick inför ett av dessa möten. Och det finns i Markus evangeliums 10:e kapitel. Och jag tänkte att vi skulle ta lite Sven Lidman-variant på detta. Och så ska vi lyssna på den här texten på samma sätt som han gjorde med klockkedjan. Vi ska ringla oss några varv runt den. Och där se hur Jesus tar in och förhåller sig till de människor som han just då möter. Jag läser Markus 10:46. De kom till Jeriko, och när han tillsammans med lärjungarna och en stor folkhop lämnade stan, satt där vid vägen en blind tiggare, Bartimaios, son till Timaios. Då han fick höra att det var Jesus från Nazaret började han ropa: Jesus, Davids son, förbarma dig över mig.
Många sa åt honom att hålla tyst, men han ropade ännu högre: Davids son, förbarma dig över mig. Jesus stannade och sa: kalla hit honom. De gjorde det och sa till den blinde: var lugn, stig upp, han kallar på dig. Då kastade han av sig manteln och sprang upp och kom fram till Jesus. Och Jesus frågade honom: vad vill du att jag ska göra för dig? Den blinde sa: Rabboni, gör så att jag kan se igen. Jesus sa: gå, din tro har hjälpt dig. Genast kunde mannen se, och han följde honom på vägen. Första varvet, vi låter klockkedjan linda sig runt texten. För att kunna lyssna så måste man först överbrygga eventuella avstånd oss emellan. Jesus är på väg ut ur Jerusalem, ut ur Jeriko. Markus skriver ingenting om vad han har gjort där, mer än detta att en stor folksamling följer med. Den goda stämningen störs plötsligt av en högljudd människa, en blind man som ser sin chans till förändring, och man förstår att han blir ganska störande i det som pågår här. Och det är inte konstigt. Har man det jobbigt blir man ofta jobbig. Det är en ganska enkel regel. Han blir snabbt tystad. Folkhopen håller tydligen honom borta från Jesus. Avståndet växer, vilket gör att han tvingas ropa ännu högre för att nå fram. Och att ropa sin längtan på avstånd är inte bra förutsättningar för det möte den här mannen eller vi behöver. Den andliga längtan är ömtålig, den är känslig som ögat. Men märk vad som sker. Jesus köper inte avståndet. Han vill möta den här mannen. Kalla hit honom, säger han. Och då är vi den första aspekten av den fråga Jesus ställer. Och jag läser frågan några gånger nu. En först, och lägger betoningen på ordet göra. Jesus säger: vad vill du att jag ska göra för dig? Det effektivaste sättet att lyssna till sin stad, det tror jag är att betjäna sin stad. Att göra något nyttigt för den. Att svara upp mot en stads behov. Det är när vi möter behoven som evangeliet både blir angeläget och begripligt. Det är så det får kropp. Och jag är så glad att kunna säga att på den här punkten så håller vår församling på att förändras, och det går ganska fort. Jag är lycklig över att få vara en del av omsorgsarbetet i Smyrnakyrkan. Ett arbete som ju hela tiden håller på att växa utanför, långt utanför vårt eget medlemsregister. Och jag är glad över att engagemanget kring detta arbete i församlingen bara växer. Att många hör av sig och säger: jag skulle vilja hjälpa till i omsorgsarbetet. Det är tydligen någonting som Gud lägger på våra hjärtan. Och jag tror att mycket av vårt framtida arbete som församling måste få gå åt det hållet. Någonstans i andan av den här frågan: vad vill du att jag ska göra för dig? Det kan vara enskilt. Det kan också vara en kollektiv fråga mot stan. Vad kan vi som församling, med all den kraft av mänsklig kraft och andlig kraft som bor i en församling som den här och andra kyrkor, vad kan vi göra för den här stan?
Vad kan vi göra som enskild församling? Kanske ännu viktigare, vad skulle kyrkorna i den här stan kunna göra tillsammans på det sociala arbetet, på det sociala området, om vi sköt skuldra till skuldra och sa, nu gör vi någonting gemensamt för Göteborg. Jag tror att vi skulle kunna få väldigt mycket gjort. Kanske har vi pratat för mycket och frågat för lite. Evangeliet är inte tänkt att ropas på avstånd. Det är tänkt att överlåtas varsamt från den ene till den andra. Kanske först i formen av en villyskasse fylld med mat eller ett presentkort eller en kopp kaffe ihop ute i vår kafeteria. Och så tydligt jag kan. Jag vet att detta redan fungerar långt utanför det organiserade omsorgsarbetet i vår församling. Bland alla er, på ett vardagligt plan, på ett självklart plan. Men med Jesus som förebild så tror jag att vi ska utmana varann att ta ytterligare steg i den här riktningen. Det effektivaste sättet att lyssna till sin stad, det är att betjäna den. Jag låter den där klockkedjan linda sig ett varv till av lyssnande mot texten. Och under det andra varvet så tycker jag mig höra att det kräver mod att välja frågan istället för fördomen. Frågan istället för fördomen. Jesu fråga kan verkligen tyckas överflödig i den här texten. Alltså, var inte det ganska uppenbart vad den här mannen ville och längtade efter? Han var ju blind. Alla visste vad han ville. Men det är naturligtvis inte riktigt så enkelt. Äntligen möter vi någon, han och vi, som inte mötte och mätte utifrån det kända, det bekanta, det som stod skrivet utanpå, utan som visste att den här blinde mannen, precis som alla andra seende, bar ett universum inom sig. Och Jesu fråga röjer att han vet det, röjer hans människosyn. Att fråga personligt är nog det mest verksamma sättet att gå från fördomar, att inte fastna i fördomar om de andra. Alltså, istället för att förutsätta, fråga. Istället för att hänga på skvallerkonseljen, fråga. Och märk att Jesus aldrig mötte människor utifrån vilken grupp de tillhörde, vilken sort de var eller vilken stämpel de hade fått på sina liv. Den här blinde tiggaren är tydligen välkänd. Man får en känsla av att han har suttit där så länge att han har blivit en del av gatubilden i den här stan. Att människor har slutat fråga. De vet ju redan allt. De vet att han vill bli seende. Jesus kliver fullständigt över alla de här schablonerna. Och nu är betoningen i hans fråga på mannen själv. Vad vill du att jag ska göra för dig? Det här gäller de människor vi möter och inte känner. Men det här gäller också hur vi möter varann. Oftare än vi tror så stänger vi nog in varann tyvärr i det som var sant igår om den andra, men som kanske inte alls är sant idag. Och på så sätt krymper ju våra möten till att bli repriser på tidigare möten. Men förhållanden förändras faktiskt. Människor förändras. Och nämnde Sven Lidman sa någon gång att, citat, man måste slå sönder sina schabloner om medmänniskan minst var tredje vecka för att inte själv alldeles hamna på efterkälken, slut citat. Det är en mycket mer kreativ
och frigörande väg att ställa en fråga till en medmänniska. Hur har du det? Hur upplever du ditt liv? Vad gläder du dig åt? Vad kämpar du med? Vad sliter du med? Än att leva kvar med sin fördom. Här är vi kallade att gå i Jesu fotspår och kanske att bli lite mer modiga. Det tredje och sista. Jag låter klockkedjan falla ett ytterligare varv. Sen har den lagt sig där runt klockan. Ska man kunna lyssna så får man inte vara alltför upptagen av sitt eget. Det är ganska logiskt egentligen. Men det är ett känsligt ögonblick vi bevittnar i den här korta texten. På väg ut ur Jeriko, ur stan, efter fullbordad gärning. Det känns i luften att det här har gått väldigt bra. Det är en liten glad stämning. Mer och mer folk har runnit till. Och det står i texten att det nu är en folkhop som följer Jesus. Det är liksom förutsättningarna. Nu är vi på väg ut. Och så när man har gjort någonting och det har funkat bra så blir man rätt uppsluppen. Och det är frestande för Jesus att liksom bli uppslukad av gruppen. Av de som hejar på honom. Men Jesus hör ropet genom den här lovsången. Och när de båda är framme hos varann så har han bara en fråga kvar. Och nu lägger vi betoningen sist på ordet dig. Vad vill du att jag ska göra för dig? Frågan är ett effektivt sätt att flytta fokus från sig själv till den andra. Och märk att nu blir gruppen snabbt medarbetare och även de förändras. Var lugn, stig upp, han kallar på dig, säger de som nyss försökte tysta den här mannen. Nu är de med i det här agerandet. För att lyssnandet ska bli möjligt, då tänker jag personligt, jag tänker mot den här stan, så får man inte vara för upptagen av sig själv och sitt eget. Jag vet inte om ni har varit med om det där någon gång. Att man uppfyller något man har varit med om, berättar det för någon. Och så finns det människor, så snart man berättar någonting så hinner man ju nästan inte avsluta det. Som de väntar på att man ska bli färdig för att de ska då berätta något nästan exakt likadant som de har varit med om. Fast lite vassare, ni vet. Alltså om man är överlycklig över att man har varit på en spännande ort på Kanarieöarna så måste ju de berätta att de var där för 20 år sedan, innan exploateringen alltså. Och så känns ju ens egen futtiga Kanarieöresa som absolut ingenting. Och någonting slocknar där. Man berättar inte under vilka förutsättningar som helst. Det känns så väl om det finns plats hos den andra för det som jag brottas med i mitt hjärta. Och här någonstans tror jag att kristenhetens utmaning faktiskt ligger. Frestelsen för en församling som vår, det är att vi fastnar i vårt eget. Det är så lätt att vi börjar finnas till för vår egen skull. Men vi har en högre kallelse än så. Vår kallelse är att representera Jesus Kristus i varje hörn av den här stan. Omutligt fortsätta att fråga oss, vad är vår uppgift och hur kan vi fylla den här uppgiften? Det känns nämligen när vi blir för absorberade av vårt eget, och risken med det är till sist att vi ingenting hör. Man får inte vara för upptagen av sig själv om det ska bli möjligt att lyssna till en stad. Då måste man då flytta in stan i sitt eget hjärta. Jag ska avrunda detta nu med att berätta att jag har ett personligt möte som för mig existerar.